ser ut att vara. Det var mycket stora satsningar. Vi var förmodligen bäst i klassen i världen. Från mystiska vägar till underjordiska hemligheter. Styr 210, planet. De 80 ton tunga portarna glider isär. Sen är det bara för att stänga huven, dra iväg längs flygfältet ut över havet. Alltså här känns jag lite läskigt nu faktiskt. Det har rasat där. Välkommen ner i berget. Resterna efter kalla krigets 1900-tal finns fortfarande kvar om man vet vad man ska leta. Och det kan handla om stort och smått. Allt från raka, asfalterade vägar till osannolika byggprojekt som idag ter sig overkliga. Du känner säkert igen det här. Du åker på någon liten landsväg och mitt i ingenstans så blir vägen plötsligt omotiverat bred och rak. Det här är ingen slump utan ett väl uttänkt system för Sveriges försvar. I händelse av krig var ju alltså tanken att vi skulle lämna våra ordinarie flottiljer. Därför byggde man ett 30-tal flygbaser runt om i riket. Från Kiruna i norr till Skåne i söder. Runt dessa krigsbaser, där förstärkte man upp med ett antal landsvägsbaser. Som vanlig landsväg som man såg till att man kunde starta och landa på. Den var ju oftast lite bredare då, så man fick plats med alla vingar och sånt. Alla dessa olika landningsmöjligheter skulle göra det mycket svårt för fientliga styrkor att lista ut var de svenska planen befann sig på marken. Satsningarna som gjordes på flygvapnet var enorma. 1970, vi hade kanske 1000 flygplan. Vi hade flygbaser för dessa 1000 flygplan. Det var mycket stora satsningar. Vi var förmodligen bäst i klassen i världen på att vara förberedd för ett krig när det gäller berg, flygbaser och mera med mer. Flygplanen är som mest sårbara på marken och måste skyddas till varje pris. Dels genom en mängd utspridda landningsbanor på vanliga vägar, men också på än mer bergfasta sätt. Ett flygvapen är ju mycket viktigt för varje land. Det är det idag, det var det under kalla kriget. Vi är ju så vist utrustade att vi har ju hav runt omkring oss också. Det är ju ganska enkelt och öppet. Så vårt mål med vårt flygvapen, det var att möta fienden på havet innan han sätter foten på svensk mark. Om det då är en fiende, då gäller det för mig som fiende att veta var finns flygplanen? Var är alla piloterna? Var finns männen på marken som håller flygplanen i luften? Vet jag det? Ja, men då är hälften vunnet om jag ger mig på dem. Jag var pilot under kalla kriget och var aktiv under 70-80-talet. Det innebar att man ständigt och jämt var beredd på att åka ut mot
någonting som skulle kunna vara ett hot mot Sverige. Vi flög, vi tränade under oftast väldigt svåra förhållanden och på väldigt svåra manövrer. Det kostade sina liv. Det var ett pris som Sverige hade valt att betala och som vi ställde upp att utföra också. Vi var kartlagda av främmande makt, stormakt i öster. Och det visste vi, men vi visste inte på vilken grad. Det skedde genom besök helt enkelt. Det var oftast studenter från olika öststatsländer som ville sälja tavlor. Vi trodde väl mest då som piloter att det var oss de var ute efter. Men vi förstod också att de löpte störst risk. Det var ju våra familjer. Så var och en mer eller mindre hade egna planer för att kunna försätta sin egen familjsäkerhet om det skulle bli ofärdstider. Det vet du själv, om man som pilot fick reda på att familjen var kidnappad, så gjorde man väl inget större bra jobb den dagen, inflygmaskin kanske. Vid den första anblick så ser ju det här ut som vilken liten bergknalle som helst, omgiven av lite skog. Men tittar man lite mer noggrant så ser man snart små detaljer som avslöjar något annat. Det finns nämligen någonting gömt här nere. Bakom den här grinden, drygt 20 meter ner i berget, ligger någonting av det coolaste som någonsin byggts i Sverige. Vi är nu på berget i Säve, F9 Säve, flygflottiljen som lades ner 1969. Hur kunde det se ut här på 60-talet? Jo, här stod J29 tunnan, många. De stod parkerade i någon av de 8 fickorna som finns här. En del stod i högsta beredskap, i västra och östra nedfarten. De var tankade, de var laddade, föran satt i. Framför flygplanen står en boxerbil. Startorden kommer. De 80 ton tunga portarna glider isär. Flygplanet boxeras ut så fort det är ute. Trycker föran på startknappen. Torerna drar igång. Fortsätter att boxera ut, närmar sig fältet. Stannar till, krokar av bilen. Sen är det bara för föran. Stänga huven. Dra iväg längs flygfältet. Ut över havet. Man kan likna det ihåliga berget vid ett stort underjordiskt flygplansgarage. Långt under bergytan stod planen skyddade från eventuella bombräder. Tanken var att snabbt dra upp planen ur berget och få upp dem i luften för att möta en eventuell fiende. Idag är det som kallas Nya berget ett museum. Men förr var hemlighetsmakeriet runt den underjordiska berghangaren stort. Inte ens göteborgarna, som bodde granne med flygfältet, visste exakt vad bergen innehöll.
En sån här anläggning vi sitter i nu, den är ju givetvis mycket intressant för främmande makt. Den här anläggningen har blivit utsatt för våran spion Wennerström. Vi har en anläggning här inne som heter Kommandocentral. Den skulle byggas och planerades och var faktiskt utanför berget. Men den fick man flytta in. Och en sak är ju säker, att det Wennerström fick i fickan, det är bara en spottstyver jämfört med vad konsekvenserna blev för att rätta till det vi kunde rätta till efter hans avslöjande. Det är ju inte bara att flytta ett berg. Det går inte. Men många blev konsekvenserna, och pengar kostar alla skattebetalare. Det är det nya tornet, va? Ett stenkast från det nya berget finns ytterligare en bergrumshangar som är äldre. Antagligen den första som byggdes i hela världen. Jäklar. Ner i två schack till här. Oh, jävlar. Det äldre berget tillhör Säve, men inte museet, och var fram tills för bara några år sedan ett hemligt militärt mobiliseringsförråd. Nu ligger det där bara som ett tyst minne från kalla kriget. Vad var kalla kriget? Vad gjorde man? Det finns inte mycket sånt kvar idag utav de tusentals förråd och anläggningar och berg och tunnlar vi har haft. Kalla kriget var allvarligare och var farligare än vad man då dömde det som, när man var mitt uppe i det hela. Sett på dagens ljus så var det ingen lek på något sätt. Det var farligt och många som råkade illa ut. Det var tänkt att byggas tiotals liknande anläggningar runt om i landet. Fem blev klara. Idag är nya berget på Säve det enda som är publikt. Och vad som försiggår i de andra är fortfarande en väl förborgad hemlighet, trots att kalla kriget sedan länge är över.